och välkomna tillbaka till min kanal. Jag hoppas allt är superbra med er och att ni mår jättebra. Det är dags för en ny video, det är dags för en ny unboxing. Och idag har jag fått tag i en, alltså ser ni vad stor den är helt gigantisk. Så idag ska vi öppna upp LOL Surprise, Ulala Baby Surprise. Alltså de här är så stora. Jag har bara sett några amerikanska youtubers öppna upp de här. Så jag bara, oh wow, de där måste jag ju testa. Så att jag får tag i en sån här och ni ser, den är liksom hur stor som helst. Ser liksom som ett handtag här, den är ganska tung alltså. Och det ska bli så kul att öppna upp den här och se vad det är för överraskningar som gömmer sig inne. Jag hoppas att det är någonting som är så här jättestort. Men som sagt, slutsnackat. Och som alltid har ju ni chansen att tävla om den här. En lycklig vinnare en vecka efter att jag har laddat upp den här videon. Och vill du vara med och tävla så är det enkelt. Det är bara att prenumerera på kanalen, tumma upp den här videon och droppa en härlig kommentar i kommentarsfältet. Varför just du skulle vilja vinna den här LOL Surprise. Så att jag tycker att vi kastar oss direkt in i unboxingen. Jag är så taggad. Nu har jag fått av allt papper och ni ser vilka härliga färger. Massa rosa och turkos. Alltså den är verkligen hur stor som är. Och nu finns det så här, man ska ställa den så där så att inte allting ramlar ut. För det här är ju som en väska som man kan förvara kanske alla sina andra såna här LOL Surprise dockor. Så nu tar vi och öppnar upp det här locket. Alltså den är ju, jag får verkligen ta i. Wow. Och i den här så ligger det liksom en, jag måste nästan ta bort skyddsplasten här så att ni ser. I den här supercoola så ligger det ytterligare en supercool snäckväska. Alltså ser ni den här, den är ju typ hur cool som helst. Och jag ser nu inuti den här så gömmer det sig massor av coola överraskningar. Alltså det här är ju bara så coolt. Nu ska vi se att vi får bort allt så här. Det är ju massa så här skyddsplast och grejer här. Här har vi fått någon liten beskrivning och det ser ut som att det är någon form av klistermärka, jag vet inte riktigt. Så inuti den här super coola så här, det är som en snäckväska. Så öppnar vi upp den lite och kolla nu vad som gömmer sig. Alltså wow, ser ni den här? Alltså hon är ju bara bedårande. Och den här frisyren med alla de här små söta färgerna, gud vad stor den var. Och de här finns ju massor att samla på, så det här är en utav dem. Alltså wow, vilken gullig. Så här superstora blå ögon, små läppar, små så här rosa ögonbryn. Så ser jag att hon har ett litet hål i munnen. Jag vet inte om hon kanske kan spruta vatten eller någonting. Men så cool. Så hon får sitta här från vid sidan så länge. Och i den här väskan här nu så har vi ju massor med överraskningar. Så vi har alltså fått en väska som man kan använda själv. Alltså den här är ju så ball. Så här kan man liksom ha med sig när man går ut. Alltså kolla på den. Den är ju hur cool som helst. Så här kan man ju ha sin plånbok, sina smycken, sin mobiltelefon. Alltså wow, jag tror till och med jag blev lite kär i den här. Supercoola så här handtag som ser ut som så här pärlor. Alltså så cool. Ja, den här gillade jag jättemycket. Så vi ställer ifrån oss den här. Så den lilla Olala baby surprisen vi har fått, hon heter Lil Bon Bon. Alltså så coolt, det här kan man liksom se så här små detaljer. Sånt som man kommer få med, men jag kan inte avslöja någonting ännu. Vi måste ju ta och öppna upp de här supercoola små överraskningspåsarna. I den här lilla instruktionsboken så visar den faktiskt allt man får med. Så att den kan jag inte riktigt avslöja. För att då avslöjar vad som finns inuti de här små påsarna. Så att vi lägger den åt sidan så länge. Och så ska vi ta och dyka in i de här supercoola påsarna. Men alltså wow, gud vad söt. Nu skulle jag vilja ha haft typ allihopa. Ja, nu ska vi se här. Så i den första lilla påsen, det första jag plockar upp här, så tror jag faktiskt att vi har fått ett så här super coolt så här halsband. Jag måste testa. Så det är liksom som en sån här typ, som en, när man har nycklarna. Så att jag tror att det här kanske är ett litet halsband. Eller så kan man liksom fästa fast sina nycklar här om man skulle vilja det. Och den här är ljusrosa med det här blåa lilla så här smycket längst fram. Vi har fått en annan lila liten sak. Jag vet inte om det är en liten napp som ska kunna sitta i hennes, ska vi se här. Jo, det är en söt liten lila napp som det går att fästa in här i hennes söta lilla mun.
Det här ser ut att vara liksom en större liten napp, men jag vet inte, det ser ut som att det går liksom att skruva loss den här. Nu ser jag vad det är. Det är som ett litet läppsil inuti den här. Och det här är liksom hatten, så man får liksom sätta på den här försiktigt. Klickar i, så gömmer det sig ett litet läppsil i den här gulliga lilla nappen här. Nu vet man liksom inte riktigt vilken man vill öppna, så att så klämma och känna lite här. Jag tror att vi öppnar upp den här längre här. Ser ni, den här är liksom jättestor. Vi har fått med oss ett par supercoola solglasögon. Ja, vad säger ni? Droppa en kommentar, vad får jag för betyg med de här supercoola LOL surprise olala baby glasögonen. Ja, men de här var ju riktigt, riktigt fräsiga. Kanske man ska ha på sig när det är lite mer sol ute. Ja, antingen kan man ha dem själv med sin supercoola nya väska. Och vi har även fått med en sån här grej, så att om du inte skulle vilja ha på dig dem, då kan du sätta på dig dem på din supersöta lilla tjej här. Och det är därför man har fått med de här gummigrejerna här, för då kan man sätta på dem och så fäster man dem på baksidan så att de hålls ihop. Så nu har jag liksom stylat upp henne här med de här solglasögonen, så det är liksom att sätta ihop dem med den här gummigrejen. Alltså, hur cool blev inte hon nu? Alltså, värsta supercoola söta bebisen här. Okej, vi har två stycken överraskningspåsar till. Alltså, jag vet inte vilken jag vill välja. Jag är lite taggad på båda. Men den här är liksom lite tjockare. Och den här är... Ja, men okej, vi kör på den här. Vi har fått henne sån här typ som en nappflaska här, fast det är som en liten shaker. Och den här är det massa glitter i, så man kan liksom så här skaka på den, så glittrar den så här jättemycket. Alltså, den här var ju så cool. Många så här söta små detaljer som både hon kan ha och ni kan ha. Ni kan liksom ha glasögonen, ni kan ha det här supercoola halsbandet, ni har det här lilla läppsilet här, så söt. Och sen har vi den fantastiska snäckhandväskan. Okej, nu är det dags för den sista lilla surprisen. Alltså, jag undrar vad det här kan vara, jag är så taggad. Nej, vad gullig, vi har liksom fått som en liten så här mobiltelefon här. Så man kan se att ja, men vi har 123 stycken obesvarade meddelanden. Och så har vi lite olika appar här. Och nu är ju den här inplastad. Men om jag inte ser fel nu, och så har den liksom så här displayen, den har nog blivit tappad några gånger i golvet. Men jag tror faktiskt att det är så här. Det är små läppglans inuti de här. Jättesöta, det är så här vit, rosa, gul och blå. Man kanske till och med kan ha det som lite så här ögonskugga. Den här var ju bara för söt. Så jag tänker att jag öppnar inte den här, utan ni får bara så här se lite närmare sen att det är små läppglans eller om det är ögonskuggor där inuti. Så man kan liksom matcha med sin ullalala baby surprise. Ja, så det var väldigt mycket så här små överraskningar till både den här supersöta tjejen och faktiskt till er. Sen har jag liksom fått ett litet så här läppsil, lite så här söta små läppglans. Man kanske kan ha det som lite så här ögonskugga. Vi har fått den här supercoola liksom kiken som så här glittrar, så kan man vända på den upp och ner. Vi har fått ett par solglasögon, återigen det här supercoola halsbandet. Ja, det var verkligen så gulligt sätt. Nu hade jag ju vilja haft alla andra de här att öppna upp också. För varje sån här så finns det liksom så här olika väskor. De här ser olika ut. Så alla har liksom små så här små detaljer med sig som både passar henne och dig. Så att här har vi alltså våran första LOL surprise, ulala baby surprise. Det var lite större överraskning och den här var ju helt gigantisk. Så att här kan man ju liksom samla alla sina så här supercoola LOL surprise grejer. Man kanske har fler. Men här har ni alltså dagens supersöta lilla Lil Bonbon med hennes supercoola detaljer. Så jag tänkte att ni ska få se lite närmare hur hon ser ut med alla de här små detaljerna. Så att du verkligen vet vad du har chans att vinna. Så här har vi alltså vår Lil Bonbon med sina supercoola så här solglasögon. Den här söta lilla nappen i munnen. Alltså, ser ni den här söta frisyren? Hon är ju bara så söt. Här har vi den här supercoola handväskan som, ja, men den kan man ju ha själv. Den är hur cool som helst. Och så har vi det här lilla halsbandet här. Eller man kanske kan sätta fast sina nycklar.
Vi har den här lilla shaken här som om man skakar på så liksom glittrar den. Ser ni där att det bara regnar så här glitter med små söta hjärtan i. Vi har vårt lilla läppglans som ser ut som en liten napp. Och sen har vi den här supercoola så här kraschade mobiltelefonen. Och det är liksom små läppglans inuti den där. Eller små ögonskuggor. Så här är liksom hela det här supercoola kittet. Alltså jag blev helt förälskad i den här väskan. Den var så cool. Det är perfekt. Det kanske man blir helt ensam om. Och som sagt, vill man ha ett par balla solglasögon, då kan man kanske låna hennes. Det är liksom lite glitter i dem där också. Så att, ja, här har ni dagens unboxing. Och ni har ju chansen att tävla om de här. Så det är bara att droppa en kommentar. Så gulliga. Ja, tillbaka till studion. Vi är klara med dagens unboxing. Alltså så coola. Nu hade jag ju önskat att jag hade haft alla de här. Men min favorit i dagens unboxing, som jag har tjatat om, det är den här supercoola väskan. Jag tyckte den var så läcker. Det får plats ganska mycket, det är så här ordentligt liksom, alltså man känner verkligen att den är tålig. Och sen de här supercoola handtagen. Så den är ju bara att fylla med det man behöver ha på sig, eller ha med sig snarare. När man kanske ska ut och träffa sina kompisar, man kanske ska gå på bio eller någonting liknande. Så ja, dagens favorit måste jag säga. Tusen tack för att ni tittar på kanalen. Jag hoppas att ni gillade den här videon. Glöm inte bort att ni har chansen att tävla. Jag kommer dra en lycklig vinnare en vecka efter att jag har laddat upp den här videon. Kärlek till er alla. Vi ses snart igen. Ha det så bra. Hejdå!